God kväll. Landstingets besparingar vid sjukhusen slår så hårt att läkarna inte törs ta de medicinska konsekvenserna. På Karolinska i Stockholm har chefläkare Mark Bygdeman avgått i protest. På Karolinska sjukhuset handlar det om en nedläggning av 40% av vården. Det motsvarar 1500 anställda. Det kräver så omfattande ingrepp att ingen av de berörda chefsöverläkarna anser sig kunna medverka vid ett genomförande av förslagen, skriver sjukhusdirektören. Och det har redan lett till att den medicinskt högst ansvarige, chefläkaren på Karolinska, Mark Bygdeman, avgår. Han kan inte godta de nya regler som nu styr verksamheten. På Danderyd så handlar det om 1000 anställda och på Huddinge sjukhus rör det sig om 1200. Det innebär att mer än hälften av alla slutenvårdsavdelningar stängs. På Södersjukhuset tvingas man i princip lägga ner alla planerade operationer i oktober, november, december i år. Alternativt stänga akutsjukvården under samma tid. På alla de fyra stora sjukhusen så säger man att konsekvenserna är inte medicinskt försvarbara. Med andra ord, det går inte. Sex personer har häktats misstänkta för att tillhöra en stor vapen- och narkotikahärva. Några är kompisar till Marcus Schära och Tommy Citreus. En annan hade en nyckelroll på Kronobergshäktet. Ett 25-tal vapen beslagtagna det senaste kvartalet från den kriminella världen. Idag visades de upp av Stockholmspolisen. De har nystat upp delar av en stor vapen- och narkotikahärva. Totalt har 18 varit gripna. Nu sitter 6 häktade i väntan på åtal nästa vecka. Däribland en vakt på Kronobergshäktet. Polisen hittade vaktens illegala vapen i hans kollegas tillika flickväns klädskåp. Han förmedlade information mellan personer som satt häktade. Och han är bland de personer som kommer att åtalas nästa vecka? Ja, för olaga vapeninnehav och skyddande av brottsling heter det. Hans kvinnliga kollega, vad hände med henne? Båda har ju då begärt avsked och kommer så att bli så att säga. Kommer hon att åtalas? Det tror jag också att de kommer att bli. Ja. Häktesvakten hade köpt vapnet av en vapenhandlare i Norrköping som erkänt att han sålt 70 vapen till kriminella personer. 50 stycken, bland annat automatvapen, är fortfarande ute på drift. Utredningen fortsätter och det finns andra utredningar då i anslutning till det här som kommer att förmodligen resultera i nya vapenbeslag. Polisen antyder att det finns kopplingar till flera grova brott, bland annat till 3 rån som utfördes för några år sedan av ynglingar. Också till utredningen kring Stureplansmorden som var själva upprinnelsen till den här härvan. En 25-årig VAM-anhängare dömdes idag av tryckfrihetsjury för grov uppvigling. Juryn menade att han spritt rasisttidningen Storm som uppmanat läsare att avsluta en bestämd journalists bana. Det var en artikel som publicerades i den rasistiska organisationen VAMs tidning Storm som idag fällde 25-åringen för uppvigling till grovt brott. I artikeln som handlar om en 37-årig kvinnlig journalist som både hållit föredrag och skrivit flera böcker om rasistiska organisationer uppmanas läsarna att göra slut på journalistens bana. Dessutom lämnas hennes hemliga adress, telefonnummer och portkod ut. Ja, det är ju så att många personer som verkar inom ett samhälle har en mer eller mindre uttalad farlig position. Den som är åklagare, den som är polisman, den som är domare, den som är journalist riskerar att i ett utsatt läge hamna bland de som icke anses önskvärda av en del av befolkningen. Och det är oerhört viktigt att man i ett rättssamhälle markerar ett avståndstagande från varje sådan tendens. I rätten idag var det 25-åringen som fick stå till svars för innehållet i artikeln eftersom tidningen Storm inte har någon ansvarig utgivare. Det är nämligen han som hållit med postbox och postgirokonto för att sköta distributionen av tidningen. Och juryns utslag får viktiga konsekvenser, anser åklagaren. Ja, att man ser upp bland alla de som medverkar till att en tidskrift med olagligt innehåll, att en sån tidning kommer ut, att man då ser upp så att man inte riskerar att hamna i en position där man kan bli åtalad. En värnpliktig från kustflottan hittades idag på eftermiddagen drunknad i en simbassäng på Berga örlogsskola. Omständigheterna kring olyckan är oklara, men den värnpliktiga antas ha omkommit under en dykutbildning.
Föräldrarna vann första ronden mot Stockholms stad om mögeldagiset i Johanneshov. Tingsrätten slog fast att det visst finns ett bindande avtal som gäller. I två år har Vivi Ahlberg kämpat för att få tillbaka dagisavgiften hon betalat för sina barn. På det mögelskadade daghemmet i Johanneshov blev barnen sjuka. Kommunen hävdar att det inte finns något avtal mellan kommunen och föräldrarna och ärendet har drivits till domstol. Som ett första steg har tingsrätten tagit ställning till om föräldrarna har rätt att ställa kvalitetskrav på kommunen. Idag offentliggjordes en så kallad mellandom i den segslitna tvisten. Vad står det här? Ja, det står att Stockholms kommuns yrkande att tingsrätten ska fastställa att det inte föreligger ett ömsesidigt förpliktigande avtal om barnomsorg mellan parterna lämnas utan bifall. Det betyder att vi vann. Tingsrätten slår alltså fast idag att det finns ett rättsligt avtal mellan föräldrarna och kommunen. Och det här betyder att fler föräldrar kan ställa krav på kommunen och de anser att de har brutit avtalet. Statsadvokaten här inne på Tekniska nämndhuset vägrar idag att kommentera domen. Och nu har kommunen 3 veckor på sig att överklaga till hovrätten. Jag tror att det är kommunens syfte kanske. Att dels dra ut på tiden så att vi kroknar och kanske inte orkar längre, men dels också att göra det så dyrt som möjligt så att vi kanske inte har råd. Hur länge orkar du då? Ja, jag orkar hur länge som helst. Dagens satirtecknare ägnar sig åt rena smekningen jämfört med vad André Schill gjorde på 1800-talet. Jan Myrdal visar sin samling av Schill på Nationalmuseum. Så här kanske finansborgarrådet Mats Hult kunde ha porträtterats i en Stockholmstidning om satirtecknaren André Schill varit verksam i våra dagar i Stockholm istället för i slutet av 1800-talet i Paris. Denne tidningstecknare avrättade med raska penndrag många av tidens storheter inom politik, konst, litteratur, musik och teater. Vad sägs om kompositören Wagner som sticker hål på mänsklighetens trumhinna med sin kraftfulla musik? Eller den svenska sångerskan Kristina Nilsson som sjöng Ofelia på Parisoperan 1868? Det är Jan Myrdals och Gun Kesslers samling av André Schills satiriska teckningar som nu visas på Nationalmuseum. Teckningar som får dagens tidningsteckningar att verka lite tama. Skulle det behövas en André Schill i vår tid? Ja, jag tror han skulle ha kunnat gjort väldigt mycket utav vår politiska klass just nu som flyter, du vet, som på en fet soppa som kallnar, där blir det ett litet skikt där uppe som stelnar till som man i och för sig kan ta bort. Han röra om i den soppan? Ja, eller också skulle han lyfta upp den så man kunde se det med att man kan ta tag i en bit stelnad soppa och lyfta upp den, och det är väl det han skulle ha gjort. Ja, jämfört med politiker och kulturpersonligheter på André Schills tid så slipper deras sentida kollegor lindrigt undan trots att det inte saknas motiv. Ja, jag tror att Jörn Schein och Harry Donner eller vad de heter, de skulle han väl ge sig på sitt fantastiska sätt. Han skulle inte dra sig för att utpeka en kung som fikus, jag tror ett ögonblick. Han skulle vara farlig i det svenska kulturklimatet. Väldigt farlig, väldigt farlig. André Schill var farlig för makthavarna och många av hans teckningar censurerades, som här när en gisslad person helt enkelt togs bort. Om det är någon som till äventyrs tycker att dagens svenska tidningar är elaka, är det bara att gå till Nationalmuseum och jämföra. Ett område med åskskurar är nu på väg in över oss från Östersjön. Vi ser läget här klockan 17 idag. Det har börjat dyka upp en del regn och åska nere vid norra Gotland. En timme senare såg det ut så här. Det har blivit betydligt kraftigare. Och ytterligare en timme senare, nu klockan 19 alldeles nyss alltså, så har det närmat sig Sörmlandskusten och är på väg upp. Och det här kommer nu att dra in över oss. Och imorgon bitti så kommer det att förekomma en del regn och åskskurar över framförallt kustområdena och skärgården här. Regn också in över Mälardalen. Åskan når väl oss inte förrän senare under natten från sydost. Men det är en ganska varm luft som strömmar in med i stort sett ostvindar. 15, 16, kanske 17 grader under morgontimmarna. Sen på eftermiddagen så ligger en front med regn och åska över Mälardalen på väg norrut. Och norr om den lite upprutet molntäcke och kanske upp mot en 24-25 grader, annars cirka 20. Framför den här frostfronten bara lokala åskväder. Och vi är tillbaka 22.00 som vanligt. God kväll.